Sedan en vecka tillbaka är brevbärarna som delar ut post runt Sevedsplan i Malmö utrustade med direktkopplade larm till SOS Alarm. Och nu får de också alltså överfallslarm. Anledningen till de skärpta säkerhetsrutinerna är att brevbärare blivit angripna, utsatts för raketskjutning och hotats av personer som rör sig i området. Det här skriver Sydsvenskan. Problemen med trakasserier har ökat de senaste 2 månaderna. I augusti fick en brevbärare all sin post och hela cykeln uppeldad. Nästa vecka ska kommunen ha ett möte med posten och Brunn City Mail för att diskutera situationen.